Jag ska här berätta till dig hur du finner Herren Jesus. Det är så här att om du söker honom med hela ditt hjärta och hela din själ, så kommer du finna honom. Och jag ska läsa upp några verser som bevisar detta ifrån den heliga Bibeln. Men kom ihåg en sak. Det är det att du omvänder dig från alla dina synder innan du söker upp Herren. För annars, synd blockerar, det som en vägg mellan Herren och dig. Så att det gör så att inte Herren lyssnar på dina böner. Som Johannes 9:31 står det. Vi vet att Gud inte lyssnar på syndare. Men om någon är gudfruktig och gör hans vilja, då lyssnar han till honom. Så vi måste leva i helgelse, som det står i Hebreerbrevet 12:14. Utan helgelse kommer ingen att se Herren. Så lev rent, om man säger så, och då kommer du finna Herren. I Saltaren 34:10-11 står det följande: Frukta Herren, ni hans heliga. Det som fruktar honom lider ingen brist. Unga lejon lider nöd och hungrar. Lyssna nu. Det som söker Herren saknar ej något gott. Så ligger det till med det. Och i Ordspråksboken 8:17 står det: Jag älskar dem som älskar mig, det säger Gud. Och det som söker mig, det finner mig. I Matteus 6:33 står det: Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet, då ska ni få det andra också. Så vi får allt vi behöver som vi behöver i våra liv av Gud, om vi söker upp Jesus med hela våra hjärtan och lever rättfärdighet. Jag tar upp den versen igen. Nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet. Det betyder att vi själva lever rättfärdigt. Då ska ni få det andra också. Och i Jeremia 29:13 står det följande: Ni ska söka mig och ni ska också finna mig om ni söker mig av hela ert hjärta. Är det inte underbart att man kan finna Gud om man söker efter honom? Det är fantastiskt. Och i Matteus 7:7 säger Jesus: Bed och ni ska få, sök och ni ska finna, bulta och dörren ska öppnas för er. Så om vi med hela våra hjärtan söker efter Gud och lever rent i helgelse, så kommer vi finna Gud. Men lever vi i synd, så kommer vi inte finna Gud. Kom ihåg det. Ha det bra. Gud välsigne er. Hej.